5, 4, 3, 2, 1, kör! Vänster 3, 80. Höger 4, 50. Höger 4 över krönt. Vänster 3, 120. Höger 3 minus nyper. Vänster 3, höger 4 upp. 30. Höger 5 över krön, 30. Höger 5, vänster 3 plus. Höger 4, 40. Vänster 3, nyper 2. Höger 2, 30. Vänster 6 över krön.